Hej, välkommen till en ny video. Kor och tjurar är oftast domesticerade djur som hålls för sitt kött och sin mjölk. Enligt flera artiklar sägs det finnas 1 miljard kor som lever på jorden. Därför är det oundvikligt att det ska finnas unika exemplar på dem. Idag ska vi visa dig 10 kor och tjurar som bara fötts en gång på 1000 år. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Alla djur ser sötare ut när de är små, men har du någonsin sett en ko som är otroligt liten? Rani är förmodligen världens minsta ko, eftersom hon bara är 50 cm lång. Hon ser väldigt söt ut och man kan tro att hon är kanske en kalv, men nej, hon är ett vuxet djur, så man kan inte förvänta sig att hon kommer att växa sig större. Rani är en bhutanesisk ko och dessa är normalt sett inte så korta, men Rani blev extremt populär tack vare sin storlek. Tusentals människor besökte byn i Bangladesh för att träffa den här lilla, men i historien finns det en annan ko som är otroligt liten. Detta är inte konstigt att han kallas Lil, eftersom Bill bara väger 3,5 kilo och är hälften så stor som en katt. Nummer 9. Enhörningar brukar betraktas som en myt, men visste du att i verkligheten också finns djur med bara ett horn? Möt Diamond, en ko med bara ett enda horn som växer i mitten av huvudet. Om du inte trodde på enhörningar är det dags att göra det, för Diamond ser mytisk ut och nej, den är inte photoshoppad. Tjuren föddes verkligen på detta sätt, vilket är anledningen till att han blev superpopulär på internet. Han blev snabbt byns älskning och många var till och med villiga att resa till Brasilien bara för att få träffa denna ko med ett horn i verkligheten. Wow! Nummer 8. Det här nästa videomaterialet av en ko som går på sina två bakben blir viralt över hela världen. Det otroliga är att när den här kon föddes trodde folk att den inte skulle överleva på grund av sitt tillstånd. Men djuret inte bara klarade sig utan lyckades lära sig att gå upprätt som människor gör. Hela internet blev chockad när man såg den här videon och många kunde inte tro sina ögon. Videofilmen var alltså inte redigerad och djuret är mer än äkta. Skulle du vilja se kon måste du resa till Indien eftersom det där kon föddes. Det är vackert att se hur kon lyckades anpassa sig och inte ge upp för att hålla sig vid liv under dessa svåra förhållanden. Nummer 7. Den här stackaren ser extremt bisär ut eftersom kalven har ett deformerat huvud och föddes med bara ett öga. Människor från Bardaman distrikt i Västbengalen i Indien avslöjade att djuret hade blivit förskjutet av sin mamma. Några goda människor bestämde sig dock för att adoptera honom. De tog hand om kalven inte bara för att de tyckte synd om honom utan också för att många tror att han är ett mirakel från Gud. Djuret dyrkas alltså av många människor och det är inte dåligt. Naturligtvis, för vissa människor blev de lite skrämda av hur den här kon ser ut. Men kon är åtminstone väl omhändertagen. Den är också älskad av många människor i distriktet och kon får till och med lite extra uppmärksamhet på grund av sitt unika utseende. Nummer 6. Longhorns kommer främst från sydvästra Amerika och norra Mexiko och de har fått sitt namn för att de har enormt långa horn. Poncho är dock den som satt Guinness världsrekord för det längsta hornen, nästan 17 cm. Det är längden på dess horn. Kan du tänka dig att djuret föddes på det sättet? För att förstå hur stor han verkligen är. Ponchos horn är dubbelt så långa som bredden på en konsertflygel. Djurets ägare visste inte ens att Poncho skulle bli speciellt populär, för när han köpte honom var han bara lite större än andra djur. Med tiden insåg mannen att hans horn var utöver det normala och när han mätte dem blev han chockad. Hornen slutade inte att växa och efter att djuret blivit känt uttryckte allmänheten oro över dess tillstånd. Men lyckligtvis är allting bra med Poncho och han är en superkärna. Nummer 5. Albinism är medfödd eller avsaknad av pigmentet melanin i huden. Detta är sällsynt hos människor men kan också förekomma hos djur. Men att se det hända hos en ko är ännu mer sällsynt. Den här kon vid namn Al vann tusentals människors hjärtan. När han ju föddes märkte hennes ägare att han var annorlunda än andra kor. Hon såg ut som en liten snöboll och ägarna blev genast förälskade i henne. Kon hade inget pigment i ögonen. Hon hade rosa ögonlock och en rosa näsa. Kvinnan som ägde kon började söka på internet för att reda på hur albinism kan uppstå hos kor. Hon ringde till och med till en professor vid University of Minnesota som förklarade att albinism kan förekomma i sällsynta fall hos djur. Men hon medgav att det är mycket sällsynt att stöta på en ko som
Al. Wow! Nummer 4. Det här videomaterialet är ännu mer bisarrt. Möt en lilla men otroligt ovanliga sexbenta kon från Kina. Koens ägare sa att han inte trodde sina ögon när han först såg djuret. Forskare säger att detta är en sällsynt abnormitet som uppstår när tvillingar befinner sig i livmodern och en av dem slutar utvecklas. Så tvillingarna separeras inte helt och hållet, vilket är anledningen till att den här lilla kon föddes med 2 extra ben. Bonden sa att han hade tagit hand om mamman till denna ovanliga ko i 5 år, men att han aldrig hade sett något liknande i sitt liv. Nummer 3. Normalt sett lever kon inte mer än 20 år, men den här kon vid namn Big Bertha levde nästan 49 år. Hon är en sann legend eftersom hon inte bara innehade ett Guinness världsrekord för den äldsta kon i världen utan också ett andra Guinness världsrekord för att ha producerat 39 kalvar. Kon hade blivit en lokal kändis på Irland och var med i varje parad på St. Patrick's Day-paraden i den irländska staden Sneed. Folk älskade henne innerligt och hon njöt säkert av sitt liv eftersom hon behandlades som en stjärna. Det är inte konstigt att hon levde i 48 år. Tyvärr klarade hon inte sin 49:e födelsedag eftersom 3 månader senare dog hon, tyvärr. Nummer 2. Du har redan förstått att det här avsnittet är fullt av historier om ovanliga kor och den här nästa kon är inget undantag. Den här kon föddes med 2 huvuden i Indien och när du ser detta för första gången är det svårt att tro det. Familjen på gården blev också extremt förvånad över att se en nyfödd ko med 2 huvuden och delade nyheten med folk på nätet. En del människor antog att kon var speciellt uppförd i laboratoriet som ett experiment, men bonden som äger den lilla kon med 2 huvuden försäkrade alla om att djuret bara föddes på detta sätt. Detta är ett annat fenomen som är sällsynt även hos människor. Du har säkert hört talas om att människor föds med 2 huvuden. Så nu vet du att det kan hända med kor också. Wow! Nummer 1. Vi har redan pratat om Rani och Lil Bill, den minsta kona i världen. Men nu är det dags att träffa Knickers, den största kon som föddes i västra Australien. Den här tjuren är verkligen gigantisk eftersom han är hela 1,94 meter lång. Tänk dig det här när du ser odjuret i verkligheten och hur kraftfull han måste vara. Men det finns en annan tjur vid namn Bellino som sägs vara större än Knickers. Den här tjuren har faktiskt världsrekordet med längd på 2,02 meter och en vikt på otroliga 1400 kilo. Du vill alltså inte att han ska falla över dig. Bellino är ett italienskt odjur och det skulle vara mycket intressant om de 2 jättedjuren någonsin möttes. Wow! Vad tycker du om kor och råkar du ha en ko? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.